Hej alla barn. Låt mig berätta om apan Koko och evighetsbananerna. Apan Koko älskar bananer. Han kan äta bananer hela dagen. Skulle han få välja den sista maträtten, så skulle det faktiskt vara bananer. Men barn, om man äter så här mycket bananer, till slut så blir man ju då tjock. Och sen har man ju faktiskt inga bananer kvar. Men det finns en lösning på detta. En magisk lösning. Och det är de magiska fingrarna. För då får man tillbaka sina bananer. Och apan Koko blir smal och fin.